Hej och varmt välkommen till Börssnack med Hansen och Olavi ja, Det är jag som är Erik Hansen och jag jobbar som marknadsanalytiker på IG Börssnack är då podden som handlar om börsen och allt annat däromkring. Vi har kommit till avsnitt 82 inspelat torsdagen den 7 maj. Det är min arbetsgivare IG som står bakom podden och IG är då en av världens största tradingmäklare. Jag vill passa på att uppmana alla som har Instagram att gå in och följa IG Sverige på Instagram. Vi har Nyligen startade ett konto där där jag lägger upp lite marknadskommentarer så gå in och sök på IG Sverige. Ja, som ni märker så är inte Jonas med oss idag. Han har fått förhinder och är tillbaka nästa vecka. Men den här veckan har jag med mig Angelica Hansson förvaltare från AMF. Har en väldigt lång erfarenhet av marknaden med förvaltning av, med väldigt goda resultat. Då. Och idag så är tanken att vi ska prata om vilka bolag som hon gillar, hur hon hittar köpkandidater när hon säljer av sina innehav och framförallt hur man blir en framgångsrik förvaltare eller investerare. Varmt välkommen till börsnäck Tackar. Kul att vara här. Ja, hur är det läget? Jo, men det, är, det är bra. Det har varit fullt upp med alla rapporter. Det är väldigt spännande när de kommer in. Samtidigt som det är lite speciellt i år då, när man, man inte riktigt ser eländet som ska komma. Mm. Är du beredd på fem snabba frågor? Ja. Yep. <laughs> okay. Från dagens nivåer, tror du att börsen står högre eller lägre vid årsskiftet? Eh, högre. Högre, positiv. Fördrar du tillväxt eller värdeaktier? Jag föredrar tillväxt, men man får ju också vara, se lite grann hur börsen är så att säga, vad mm. man väljer. Men det är alltid spännande med tillväxt. Yeah. Uh, tycker att risken är högre i småbolag än storbolag? Det, det har gjorts faktiskt ganska många undersökningar på det där och visar att egentligen är risken lite lägre därför att uh, små bolag är så påpassade så att de måste sköta sig vad gäller till exempel hållbarhetsfrågor och liknande. Och, uh, sen är det ofta så att det är ett uh, relativt stort personligt ägande från VD och ledning som gör att det är deras egna pengar så att säga och eh, dessutom kan jag kanske just som det ser ut nu tycka att, att risken är en del mindre bolag är lite mindre därför att eh, jag menar Sverige har inte varit lika nedstängt som resten av världen så att eh, vårt BNP kommer förhoppningsvis klara sig lite bättre och eh, då tror jag faktiskt att eh, en del inhemska bolag också kommer, kommer klara det här ganska bra. Mm. Hur mycket gillar du bolaget eh, Sinch? Jag tycker att Sins är ett väldigt spännande bolag där jag framförallt vill ta fasta på att ledningen och management har gjort den här tillväxtresan då väldigt bra och från att ha varit ett kanske lite tråkigare bolag som heter Selex och som introducerades för några år sedan så har man genom väldigt smarta förvärv kanske tagit bort en hel del av de risker som fanns i det här bolaget när man var mycket mer bara fokuserad på SMS-trafiken. Mm. Vad skulle du jobba med om du inte jobbar inom finans? Eh, jag skulle nog eh, vara trädgårdsarkitekt tror jag. Okej, okay. right. då kör vi. Börssnack med Hansen och Olavi Innan vi börjar prata om marknaden, så är jag lite nyfiken på dig. Jag vet att du har jobbat i branschen sen 80-talet. Ja. Det är faktiskt väldigt många som har tipsat mig om dig, -"och att jag ska bjuda in dig till podden. Mm, så det är jättekul kul. att du ställer upp och kommer hit. Men kan du inte berätta lite kort om dig och var du började din karriär? Jo, jag började min karriär eh för väldigt länge sedan på ett finansbolag som heter Finansvendor. Eh, jag började där 1981 och sen så började jag på Robur och eh, arbetade som analytiker där. Jag hade faktiskt hand om eh, fastighetsbranschen eller fastighetsvärderingar då, då. Och det var inte så kul när det blev eh, kris där i 90-talet. Mm. Eh, men man lärde sig extremt mycket på det. Efter 6-7 år där som analytiker så eh, sökte jag mig till mer eh, säljande. Så då jobbade jag på Matteus fondkommission som instmäklare snedstreck verkstadsanalytiker. Eh, och det var också väldigt lärorikt. Slutade där innan de köpte JP bank för sen gick det ju lite sämre för dem också. Och började då på Trevise som startade upp en, en bank också. Mm. Eh, och, eh, där arbetade jag i flera år och sedan blev vi uppköpta av Nordea och hamnade in i en storbank. Och sen, sen 2006 då har jag haft eh, AMFs småbolagsfond, som är väldigt roligt. Faktiskt. Mm, och den är, det har blivit stor också. Hur, hur stor är den? Ja, ja, nu, just nu är den väl på 8,6 miljarder ungefär. Mm. Och hur, hur kändes det där, liksom, den här starka nedgången vi fick där i, under mars månad? Hur känns det som att liksom, sitta som förvaltare i småbolagsfond? Eh, Antagligen att det var stora utflöden. Ja, precis. Då har man ju lite nytta av att varit med. För att vad man har lärt sig under de här åren det är att, att när det börjar komma en nedgång då gäller det att snabbt, snabbt se till att man, man hela tiden har en ganska stor kassa. För att det lärde jag mig redan som, som analytiker på Robur att vi var ju ute en del på aktiefondsträffar att privatpersoner är väldigt, väldigt duktiga på att allokera. De är väldigt med i vad som händer så att eh, som småbolagsförvaltare får då väldigt stora utflöden ganska kvickt och då mm. gäller det att, att hänga med. Eh, sen är de fantastiskt duktiga på att allokera tillbaka. De liksom slår alla strateger med hästlängder där så att eh, mm. de brukar liksom sen komma in och med pengar lite tidigare än alla andra gör. Det finns ju många fördelar med att vara privatinvesterare jämfört med att vara en stor institutionell spelare. Man har förmodligen en lite mindre portfölj att arbeta med och så vidare. Mm. Men ser du att de senaste åren att privatinvesterare har blivit ännu snabbare på att agera? Jag tänker på att man har tillgång till mobiltelefoner och så vidare och att nyhetsflödet är betydligt mycket snabbare. Ja i viss mån kanske fast jag tycker nog att de alltid har varit ganska duktiga. Mm. Vad som har tillkommit är ju däremot lite av de här robotarna som håller på och att ETFer har ökat. Det är kanske det som gjort att marknaden har varit lite knepigare för du vet inte riktigt vad du har för aktör emot dig så att säga, när du mm. köper och säljer. Och det har väl gjort också att de här Rörelserna i vissa aktier efter rapporter eller om något händer är ju väldigt mycket större nu och väldigt mycket snabbare. Mm. Vilket gör att man måste, ja antingen väljer man att inte följa dagen, sådär i ögonblicksbilden, men jag tycker att det är ganska kul att hänga med och det, det finns ju en hel del performance på att tjäna om man är lite med matchen, så att... mm. du, du nämnde där att äh, det gäller att ha en bra kassa äh, när det börjar falla. Äh, om jag kollar på statistik från Bank of America och Merrill Lynch, deras mm. fondförvaltarenkäter, så kan man säga att i genomsnitt så har globala fondförvaltare väldigt stora kassanivåer nu. Äh, vi såg liknande äh, nivåer under finanskrisen. H okay. hur, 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 hur skulle du tolka den informationen, att det är väldigt stora kassor hos äh, fondförvaltare? Eh, jo, eh, det, det stämmer säkert. Jag har också sett det på, på flera håll. Däremot så tror jag kanske att småbolagsförvaltare generellt mm. eh, nu gissar jag bara lite grann, men att man inte har så stor kassa för att vad som hände i, i år var ju också att vi eh, med rätta då inte fick några utdelningar från bolagen. Just det. Och det har man kanske ändå räknat med ibland i bakhuvudet. <laughs> ja, verkligen, verkligen. Och hur har det påverkat dig? Nej, men man får eh, man får vara flexibel och, och se hur, hur dagen utvecklas. Vad, vad som är det svåra i att det kan ju ha kom, varit en dag när det har kommit ett antal bra rapporter och sen så börjar den här politiska karusellen med, med Trump och Kina och då kan det ju vara en helt annan börs. Så att, eh, att ha allt för lång, ja man kan ju ha väldigt långa strategier men intradas sådär så kan ju väldigt mycket hända. Mm, och aktiemarknaden har ju verkligen återhämtat sig här de senaste månaden. Eh, USA-börsen är väl upp eh, nästan 30% från bottennivåerna. Mm, mm. Har eh, fall, fallit drygt eh, 10% sen, eller om man kollar ett år tillbaka. Mm. Uh, ser du den här uh, återhämtningen på börsen som uh, någonting som du hade förväntat dig eller har den blivit lite starkare kanske, mm. än kanske du hade trott? Uh, alltså Man trodde ju inte att nedgången skulle bli så pass snabb och kraftig som den blev. Mm. Man blev ju ganska överraskad där. Uh, så so att jag, jag tycker egentligen att det har varit rätt konstiga rörelser de senaste åren, att det har varit väldigt mycket upp och ner och, och fladdrigt. Eh, mm. Ja, lite förvånad kanske, men eh, man börjar vänja sig ja. vid de här rörelserna helt enkelt. Börsen är en plats där det är mest osannolika har en hög sannolikhet att inträffa, <laughs> ja. <laughs> <brukar> det <laughs> Men om vi då kollar på... De, de flesta större bolagen har ju rapporterat. Jag kan tänka mig att du har många bolag kvar i, i portföljen som kanske inte har rapporterat än. Mm. Men om du drar några korta slutsatser hittills från, från rapportperioden? Ja, jag brukar ju vara lite jobbig där, så jag tittar ju även på de större bolagen mm. och för att sen se hur underleverantörer och så mår. Och jag tycker att om man tar SKF som exempel... Det, där hade man ju också fått lite föraningar om man hade träffat några konkurrenter till dem. Att den skulle kunna vara relativt bra och de hade ju haft fördelen av att få en del fabriker öppnade igen i Kina. Så att den rapporten var ju rätt så bra. Och sen har väl medparten av rapporterna ändå varit lite bättre. Även om när de kommer in och man ser hur de uttalar sig lite grann om eh, andra delen av mars så, så känns det ju som att Q2 blir väldigt jobbiga. Mm. Om man kollar på, på vinstestimat, är det, det, är det någonting som du kikar på? Eh, eller är det för svårt i det här läget? Ja, jag tycker väl kanske att det säger ju inte så mycket just nu och framförallt eh, var ligger konsensus någonstans? Jag tänkte på Electrolux till exempelvis professionella delen som kom i rapport igår då. Man kanske inte trodde att den skulle upp 30 på det, men mm. då, då låg ju då förväntningarna, var väl ganska lågt ställda. Och problemet är just nu att dels är konsensus väldigt svårt, för man vet inte riktigt vilka analytiker som har uppdaterat sina prognoser eller inte. Och dessutom så har ju bolagen själva tagit bort sina prognoser. Mm. Så jag kanske, när rapporterna kommer så är det, tror jag att det är viktigare att titta på riktningen på, på vinsten snarare än i absoluta tal. Mm. Och framför allt hur kanske aktien reagerar på, på rapporten om den ja. blir belönad av marknaden eller inte. Verkligen. Ja. Ja, om man då kollar på hur liksom, bolagen ser ut i, i din portfölj. Eh, mm. Vilka är de större innehaven som du har? Eh, ja, jag tänker kanske med större innehav då, som vilka större bett jag har och i förhållande till index, så mm. är det ju till exempelvis Nibe, och Sinch som var inne och pratade lite grann om, eh, jag har en hel del Storytel, en hel del eh, Bure, och mm. eh, också avansat till exempel, vi ser rätt stora innehav i portföljen. Mm. Både Nibe, och eh, Avanza har, har gått väldigt starkt eh, senaste tiden. Jag mm. eh, antar att du har eh, slagit index? Ja, men portföljen har gått eh, väldigt bra faktiskt. Mm. Så att jag ligger eh, ganska mycket före index. Men, eh, som gammal rutinerad räv jag det här så vet jag att det kan ändra sig ganska snabbt. Ja, om vi pratar lite grann om Sinch, för det, det är ju ett mm. jätteintressant bolag som jag vet många andra också gillar. Aktien har gått väldigt starkt. Mm. Mm. Hög värdering, men samtidigt så är inte alla analytiker överoptimistiska utan det finns några som har behåll så att, Visst. så att det finns ju fortsatt utrymme för justeringar <laughs> ja, i estimaten där. <laughs> eh, nej men vad som har förvånat marknaden tror jag från att vara ett lite tråkigt bolag eh, där man kunde ifrågasätta hur länge bara SMS-delen skulle, skulle betala sig så att säga så har man ju verkligen överraskat managementmässigt då genom att göra eh, Ja, I år på senaste det, två månader har man gjort tre förvärv till mm. exempelvis. Man gjorde viktiga förvärv eh, de senaste två åren också för att eh, ännu mer stärka sin globala ställning mot teloperatörer och eh, Genom det här sista förvärvet då, där man köpte en del av SAP, så fick man ju in mm. ännu mer sådana här Blue Ship relaterade kontakter. Vi kom väl här i veckan, Mm. måndags kanske? Ja, precis, och där hade de ju också varit, vilket lite speglar ett, ett offensivt management då, då hade man ju varit proaktiv och tagit in pengar innan, så att eh, det var väl ändå så att man någonsin satt och väntade på att det kanske skulle komma någonting. Mm. Och uh, du nämnde Avanza, du nämnde Nibe. Uh, mm. en... Avanza mm. tycker jag ju, det är ju verkligen, jag menar unga människor går ju inte in på bankkontor, så enkelt är Det är ju liksom. Mm. Och uh, när man då ser hur mycket kunder de plockar in så tycker jag att de är duktiga, de jobbar ju hela tiden med att plattformen då ska utvecklas och, och hänga med. Uh, men där, det känns ju som att det är ju framtidens bank. Mm. Och aktien har ju gått väldigt starkt här mm. senaste månaden. Jag nämnde den i podden här för kanske en månad ah, ja. sedan. Jag och Jonas pratade lite grann om den. Mm. Det här är ju bolag som såklart gynnas av den höga volatiliteten på marknaden. när eh, Pratpersoner då är framförallt och inne mm. och gör flera transaktioner. Men sen har ju för sig pensionssidan också mm. så att från att ha varit bara transaktionsberoende så har de ju en hel del i i, i verkstan så att säga. Alltså. Och uh, Nibe? Ja, Nibe är ju ett bolag som, uh, är, är som Mer ett innehav då Det, Den uppfyller många av de här hållbarhets och energieffektiviserings uh, mm. trenderna som man då ser. Och då kan man ju även tycka att bolag, lite mindre bolag då som Bravida, Instalk och kommer ju också in lite grann i samma tema. Så att mm. även om, om marknaden, byggmarknaden, kommer att gå ner så kommer ju staten förmodligen sätta in lite mer incitamentsprogram för, för renoveringar och för miljöeffektiviseringar, vilket är väldigt mm. bra och gynnar dem. Och Instalco, och ja, Bravida också, är ju... Har ju också lyckats göra en hel del bra förvärv mm. senaste tiden. Är det ett hållbarhetscase uh, också? Kan ja vi? visst. Ja. För uh, Instalk är faktiskt en aktie som rankas högt i en momentummodell som jag har. Mm. Så det jag, jag gillar att du också gillar bolaget. <gillar> jo, ja, men jag tycker att uh, egentligen avgörande för vilka aktier jag väljer är ju väldigt mycket mm. hur, hur, ledning, hur man ser på ledningen, vad de har gjort tidigare, hur de uh, Hanterar företaget och, och marknaden och eh, alla de bolag där är ju bra exempel på mm. väldigt duktigt management. Och, och, kollar du någonting på värderingen på bolagen när du ska köpa eller sälja? Ja, ja, ja. jo, det, det är ju självklart en del, även <laughs> om som sagt nu då är ju konsensus lite märkligt. Men eh, även om man tittar på, man kan ju titta på ebitda multiplar eller mm. p och ebit så har du ju mer skuldsättningsrelaterat eh, rensat då och, och, men även tycker jag på på sinch till exempelvis kanske man tittar mer på ett PEG-tal då om man tar p-talet ifrån det till vinsttillväxten. Yes. Eh, och, Kanske inte stera sig blind på 2020, 2021, utan kanske också se lite mer 2022. För när man gör de här förvärven så som Sinch i det senaste exempelvis så, så får man ju med sig en hel del kundrelationer in då i det här fallet Blueshipbolag och, och det du fick med dig vid det här förvärvet också en del in i Asien och det är klart att då måste man ju se lite grann åren framåt också. Mm. Jag såg också att uh, ett av dina innehav är Axfood. Mm. Uh, är det ett sätt då att få en liten defensiv uh, karaktär i, i portföljen eller mm. hur ser det på just Axfood? Jo, nej men visst, de känns ju väldigt bra de här dagarna när Trump är ute och härjar. <laughs> <laughs> men uh, sen också uh, med tanke på att vi faktiskt kommer spendera en hel del tid uh, i Sverige i sommar mm. och man kanske unnar sig lite extra gott och när man inte fick uh, åka iväg på någon resa uh, Sen eh, kortsiktigt drabbas de med lite av att att en del mindre aktörer och kaféer har ganska tuffa tider just nu. Men eh, sen tycker jag att de dessutom har varit duktiga om vi nu pratar trender då att eh, det här hälsorelaterade trenden de har ju utökat den andelen ekologiskt med egna varumärken. Mm. Och det kan säkerligen gynna dem nu när folk ändå vissa också som tyvärr inte har, har jobbet kvar eh, så kommer man ju titta lite grann på vad man köper också mm. priset så att säga på det man köper. Och det är ju Willys och det är, och det är, det är Coop. Uh, om du jämför det med Ica? Eh, ja, Ica är ju som en, eh, som en stor maskin och, och de är ju lite så att säga, Amazon inom mat då, men eh, de har ju även bankrelaterat. Vad eh, de just nu håller på med, med ett brittiskt bolag som heter Ocado, det är ju att ändra hela sin eh, logistiksituation och det är ju väldigt ja. bra och spännande. Men, ja, ja. Ica gör det. Ica, okay. Eh, och det kommer ju kosta, det kostar ju initialt att göra det där. Men eh, det ska bli spännande att se när de är uppe. Det är det här brittiska bolaget som är lite grann som Mathem, som Ja, är. men de har, eh, från början så var det mest matleveranser. Men mm. sen har de eh, övergått mycket mer att sälja just den här teknologin. De har sålt då så att mm. de har väl ett antal sådana kunder. Och, eh, jag tror att de kom med en ganska bra rapport igår faktiskt. Okay. Jag såg också att du äger Sveko. Eh, mm. Kan du berätta lite kort om det bolaget och varför du gillar just Sveko eh, eh, för Afry till exempel? Ja, precis. Eh, Sveko är ju ett väldigt välskött bolag som ofta har hamnat högt i rating också var, var unga människor vill arbeta någonstans. Mm. Och det är också liksom en signal att titta på när man känner att den yngre generationen eh, är mer om och kring sig var de arbetar. De vill jobba på, på schyssta ställen liksom. Eh, och där tror jag att eh, Sweco genom de förvärv de har gjort som har ju blivit väldigt stora via det här holländska förvärvet de gjorde. Och de är en ganska stor aktör. De köpte ju nyligen in sin eller ökade sin andel jag tror jag inom brittiskt bolag så att eh, er, nu ser man ju att europeiska förvaltare börjar fråga rätt mycket kring det här bolaget. Mm. Och de är ju precis i ja, sweet spot då, då vad gäller just eh, att byggnader ska vara miljöeffektiva och tekniskt rättgjorda, vattenrening, mm. eh, vindkraft är de ju inne på. Det, det skårar ju helt rätt och jag tycker att, eh, att ledningen där också verkar väldigt, väldigt bra. Mm. Och när man kollar då på, på de här bolagen, det, det är... Lite spridda skurar olika eh, sektorer och eh, mm. ver verksamheter. Men Har du några så här speciella teman som, som du spelar på nu när vi är inne i den situationen som vi är inne i? Eh, jag tänker på ko konjunkturen och hur till exempel Sverige har agerat eh, med, med nedstängningar eh, jämfört med andra europeiska länder. Mm. Eh, finns det bolag där som, som kanske gynnas eh, och, ja. och så vidare? Teman, det, det är ju mycket, de är ju nästan lite uttjatade nu med... Men samtidigt kan man ju säga att digitaliseringen sattes ju verkligen på sin spets nu och den har ju mm. snabbats på enormt mycket av vad som har hänt. Mm. Eh, du har ju även hälsovård eh, och där har jag ju del innehav eh, i den sektorn då, till exempel vid Sectra, Cellavision. Cellavision har ju lite tufft just nu därför man inte får besöka eh, och, och sälja in sina nya produkter, men det är, det är ju bara ett kortsiktigt fenomen då. Så eh, Biogaia gillar jag också på den här miljö, miljö eller hälsotrenden som finns, till exempelvis. Just. Men eh, man har, letar ju i ett sånt här läge lite mer efter de till exempelvis lokala aktörer eller de som är liksom väldigt nischade inom en, en viss del. Mm. Och de kommer ju kunna fortsätta växa ganska bra trots att marknaden är lite svagare. Mm. Om man kollar på, på byggsektorn, eh, NCC, Peab med de här bolagen? Ja, jag har faktiskt valt eh, Peab där eh, och jag tycker att eh, den rapporten som kom igår var lite missförstådd. Mm. Jag tycker ändå att det finns kvalitet i den här orderstocken och jag tror att tiden kommer visa att de som lokal aktör klarar sig bra. Jag tror också att byggbolagen generellt var lite framförsynta där kring årsskiftet och gjorde. De kände nog att den här byggmarknaden kanske inte skulle tuffa på i all evighet. Så jag tror att de gjorde lite besparingar, initierade en hel del redan då. Och sen kommer det förmodligen komma stimulanser från staten här som gör att en hel del verksamhet sätts igång. Mm. Men är, är du orolig för, för konjunkturen? Eller? Du nämnde där i inledningen att du, ändå, du är positiv till aktiemarknaden. Och det är klart mm. att du tar alla massiva stimulanser både från centralbanker och finanspolitik. Samtidigt så är det ja. väldigt, jag ska säga, de, de flesta där ute väldigt eh, oroliga för, för att eh, nedgångskonjunkturen kommer, kommer pressa aktiemarknaden. Hur, hur ser du på just den här, de här utsikterna vi har i har ekonomin mm. kontra aktiemarknaden? Hur, hur ska man resonera? Eh, konjunkturen ser ju absolut, absolut eh, superdålig ut och mm. eh, när man ser de här första talen i Q2-rapporterna kommer man Nog blir rätt matt. Eh, samtidigt så har vi ju successivt vant oss vid det här och eh, det man nu ser, jag menar Kina och en hel del svenska bolag faktiskt eh, klarade av Kinas nedstängning relativt eh, bra och på något vis så lyckades speditörer få ut saker och ting ändå. Mm. Och de var väldigt duktiga på det sättet så att många bolag klarar sig bättre än de kanske hade trott själva då. då. Och om nu Kina öppnar upp och vi ser att länder i Europa successivt börjar lätta, i USA lätta lite granna. Så kommer vi väl <laughs> när de här rapporterna kommer kunna se kanske lite ljusa tecken framöver också vilket gör att det kanske ändå inte känns lika nattsvart och samtidigt, vad är liksom alternativet till aktier just nu? Mm. Det finns inte jättemånga alternativ, så det är Tina som man kommer fortsätta prata om. Jo. Jag såg statistik i morse från Kina på exporten. Mm. som steg 3,5% i april jämfört med april förra året. Ja, det är ja. Väldigt fascinerande. Sen är det såklart frågan hur mycket man kan mm. lita på den statistiken. <laughs> <den laughs> ja. Men om man hör runt så att säga bland företagen så, så känns det som att det, det har hänt saker. Okay, ja. Och eh, om man då kollar på hur det ser ut i Kina och Asien. De har bättre förutsättningar att eh, återhämta sig där. Eh, många Länder nere i Europa har haft äh, långa lockdowns, mm. kommer ju såklart äh, pressa bolagen extremt mycket. Äh, har du något tänkt där kring just äh, när du går in i bolagen, äh, deras exponering, om de har mycket exponering mot Asien, äh, Europa, USA och så vidare. Och, kan du nämna något bolag där som du har liksom, tänkt på just de sakerna? Nej men exponeringen är ju förstås väldigt viktig och, och man kanske tänker så här man, man ser ju bolagets eh, hur, det, hur den är relaterad till olika marknader då, mm. då men då, då återigen som jag kan nämna ett exempel på en ganska nischad mönsterkortstillverkare som heter NCAB mm. då gjorde de ett ganska intressant förvärv in i, i USA nu för ja, någon dryg vecka sedan eh, och det är väl sådana saker man får titta på, se lite grann hur, hur bolagen förändrar sig lite grann i strukturen. Det bästa är väl i och för sig att man har, man har en ganska stor spridning på sin verksamhet. Men från tid till annan så kan det kanske vara bra med lokala bolag i alla fall när det blir såna här tuffa tider. Mm. Och du som har väldigt lång erfarenhet av förvaltning, kan du inte bjuda på några stora misstag som du har gjort här genom åren? Som ung analytiker då när jag jobbade på Robur så hade jag faktiskt hand om fastighetsbranschen och det var då i 90-talet när det var väldigt, väldigt tufft och då, då lärde jag mig en hel del där. Dels att, äh, att äh, indexrelaterade hyror inte gäller i vissa regeln, lägen och att äh, budgetar och sånt där kan ändras ganska drastiskt. Att man lärde sig att, att inte tro på allt man, man blir serverad äh, eller läser. Och äh, däremot kan jag kanske efterhand säga, äh, jag har faktiskt tänkt på det, att äh, man kan fortfarande, man blir lite smartare med åren i det här jobbet faktiskt, mm. vilket kan vara glädjande. Och, eh, jag kan väl efterhand säga att det är ganska bra att man har gått på en hel del smällar för att det, det gör att man verkligen fattar hur, hur det är mm. och eh, vad man gjorde fel, vad man måste gräva vidare i, vad man inte kan anta. Och nu är det ju en del ganska unga analytiker på, på marknaden, på säljsidan. Och inte för att jag önskar dem olycka, men det bästa är väl om en analytiker åker på en två, tre riktigt dåliga case. För då, då kan man bli, börja jobba upp sig igen och bli riktigt bra. Och Förstå att man måste kanske tänka själv och tänka annorlunda. Mm. Därför söker jag ofta information från Alltså dels från företagen och dels från lite större företag för att förstå hur de ser på det hela. Men även branschorgan och onoterade oh, konkurrenter eller andra konkurrenter, i utländska. För mm. att man lär sig alltid, man kan snappa upp ett mm. och annat och försöka lägga det här pusslet då som är så svårt. Ja, just det. Du var inne lite grann på just uh, fastighetsbranschen. Mm. Uh, Noterat att jag har FabG, uh, mm. ett bolag där i portföljen. Uh, kan du inte berätta lite grann om varför just äger FabG och hur du tror på uh, liksom fastighetsmarknaden? Då måste man titta lite grann på index, för index i småbolagsindex så väger alltså fastigheter 20 procent. Mm. Så att uh, jag känner knappt någon som är fullinvesterad i fastigheter utan min andel kanske ligger på 14 procent nu då, och då, då har jag valt några av de större fastighetsbolagen och undvikit dem med för mycket hyres, alltså detaljhandelskunder. Och det är väl så man får spela det spelet men man kommer alltid vara by default underviktad i, i bolagen men då känns det bättre att ha lite av de här större. Just det. Och Fabege är just eh, kanske också ett bett på kontorsmarknaden i Stockholm. Ja, den mm. den kommer ju ta stryk den med, men den kommer klara sig mm. sig lite bättre då, då. Så att jag har ingen sån här jättestark uppfattning i fastighetssektorn utan tycker att det är bättre att hålla sig till till de större med lite bättre likviditet också. Mm. Vad vilka Personliga egenskaper eh, tycker du gynnar förvaltare eller investerare mm. eller egenskaper som missgynnar eh, förvaltare och investerare? Nej, men man får kavla upp armarna helt enkelt. för att, eller eh, Det är ett tufft jobb, eh, det är väldigt, väldigt mycket information. Men det är väldigt spännande, du kan ju avgöra själv naturligtvis hur mycket tid du vill lägga ner. Men eh, jag tycker att det är fantastiskt roligt att följa de här bolagen och du får ju du får en helt annan erfarenhet om du har följt dem noga under ett antal år för att då kan du ganska snabbt när det kommer såna här rapportdagar när det bara dundrar in rapporter så kan du ganska snabbt så att säga sålla ut vad som var bra eller dåligt i den där rapporten. Och sen är det kul också för att de som sagt hittar ju på saker och köper bolag. så att jag menar ett bolag som, om ska återkomma till Sinch här, de har man ju fullt upp med att hänga med för det händer ju saker hela tiden. Mm. Men växer de bara med förvärv eller har de även en organisk tillväxt? Nej, de har ju en organisk ja. tillväxt också. Men genom den, vissa förvärv har man verkligen lyckats sprädda verksamheten och då, det är ju det jag menar när du kanske får titta på 2021, 2022, därför att eh, då har de ju integrerat de här nya bolagen. Så att du mm. kan ju inte stirra i bild kanske blind på dagens värdering för att eh, då ligger du ju lite efter. Just det. Mm. <laughs> men eh, nej, men det man får måste vara nyfiken, man får inte, man måste kunna erkänna, vilket kan vara ganska svårt och att man har fel ibland. Eh, och, och framförallt kanske börja varje dag med att ifrågasätta egentligen hela portföljen. Och det är väl kanske det svåraste. Man lär sig också att, jag menar om bolaget, om man gillade bolaget och bolagsledningen från början. Då, och man tycker i ett längre perspektiv att bolaget är väldigt bra. Om de då går på en mina, det kan vara liksom någon valutaeffekt man inte hade tänkt på, något förvärv som i grunden var bra men att man skulle integrera det blev det lite lite jobbigare. Då får man ju försöka vara lite långsiktig mm. för då får man ju fråga sig vad man egentligen gillade med bolaget. Mm. Men samtidigt så måste var det vara väldigt svårt att kunna då skilja på om det är något tillfälligt eller om det verkligen är någonting som ett trendskifte i, mm. i, i bolaget och när mm. man har investerat så mycket tid på att lära känna bolaget och träffat ledningen och liksom skapat en relation med dem så måste det vara väldigt svårt att bara kunna liksom sälja av ett bolag helt. Jo, det, men som sagt, det har man väl också lärt sig med och tvingats till när man då får utflöden ur fonden att då får man verkligen ifrågasätta allting och då, då har man ju lite granna kniven mot strupen så att då åker en del ut. Det, det måste ju bli så. Mm. Det är det som hände här i veckan med, med SBB. Uh, hur, hur agerar man som en förvaltare där när det kommer insider uh, misstankar i ett bolag? Om du då har det bolaget i portföljen. Är det så att man skickar ut det direkt eller väntar man på mer information? Uh, mm. Hur skulle du göra rent uh, hypotetiskt? Uh, ja, Lyckligtvis hade jag ja. ju inte den aktien. Nej. Uh, men uh, uh, nej, man, man väntar på mer information helt enkelt. Mm. Uh, och... Uh, man kanske kan ta, nu äger inte jag Hexagon, men alla turer runt Ola Rolén, så kan man ju ändå säga att Hexagon är ett fantastiskt fascinerande bolag med extremt tekniskt avancerade produkter. Mm. Och där brukar jag faktiskt lyssna in på deras telefonkonferens, framförallt sista minuterna där de, då de går igenom nya produkter. Och det, då får man ju lite vägledning om vad som kommer här framöver. Det är väldigt spännande och det är väl det bästa tipset man kan ge till en, en, en som ska börja med förvaltning att man måste vara, det underlättar i alla fall och det blir mycket roligare om man är lite nyfiken. Just det, nyfiken. För att uh, runda av uh, samtalet så har jag en liten avslutande fråga här. Mm. Uh, Vad har du för insikter idag som du önskar att du hade för tio år sedan? Uh, det är väl att Ledning och management i A och O och att man verkligen ska fundera på inträdesbarriärer, risk för prispress. Ja, det är väl egentligen mm. det viktigaste och sen att man lär sig mentalt att kommer ny information måste man beakta den så att säga. Mm. Stort tack för att du kom till Börssnack. Tack, tack. Börssnack. med Ansel och Olof. Tack för att du lyssnade på veckans avsnitt. Jag hoppas att du tyckte det var lika intressant och lärorikt som jag. Glöm inte att följa IG Sverige på Instagram där jag lägger upp marknadskommentarer med deras storyfunktioner. Så att gå in på Instagram och sök på IG Sverige. Glöm inte heller att det inte är några rekommendationer i Börssnack utan endast observationer. Vi hörs igen nästa vecka. Tack och hej.